Det har gått många år. Jag menar, varje år har jag lärt mig något. Varje dag. Jag tror jag har fantastiska minnen att tänka på. Långt framöver. Jag tror att det tänkandet går över på en dag. Det har hänt så mycket i karriären. Och jag ska bara njuta av situationen och läget. Och ta min tid och liksom smälta in allt det jag gjort på 22 år. Tror jag det. Så en dag i taget och bara njuta av tillvaron. Och känna hur det är att leva utan fotbollen. Jag hade redan bestämt. Så du skojade med oss? Jag skojade inte. Det kanske låg något i det. Men nej, jag hade redan tagit beslut. Det var... Saken är att ingen visste om det här beslutet. Så därför kunde jag inte förklara det på ett eller annat sätt. Utan jag ville att alla skulle veta det på en och samma gång. För det är mitt beslut och ingen skulle kunna gå runt och säga jag visste eller det här kommer att hända. Var Monza något alternativ? Var det något du tänkte på? Jag har en god relation med Galliani. Vi pratar ofta och han ringer ofta och han... Han säger att Monza är fint som stad, bla bla bla. Men nej. Som jag förklarar här på italienska, den här närmaste tiden ska jag ta min tid och bara lugna ner hela läget. Blicka tillbaka på allt det jag gjort. Njuta av det jag gjort. Komma in i det nya kapitlet jag går in i från och med imorgon. Sen långt, eller till långt. Vi får se när tiden kommer när jag känner mig redo för förslag från alla håll överhuvudtaget. Hur viktig var familjens önskan i det här beslutet? De hade ingen önskan. Grazie a tutti, grazie Zlatan di cuore. Grazie a voi.